Hejsan alla tittare och välkommen till detta avsnitt som handlar om nedlagda spelutvecklare som jag saknar. Det är trist att olika spelstudier har försvunnit genom åren och många av dessa producerade många bra spel. Och varför läggs företag ner? Det finns ett antal anledningar. Främst för att de gick i konkurs eller dels att dess utgivare har beslutat att lägga ner dem. Så i det här avsnittet tänkte jag prata om sex olika spelutvecklare som jag minns från förr. Först ut är Virgin Interactive som bildades 1983 av multiföretaget Virgin Group som Virgin Games. Och dessa spel som jag minns som jag har, och det är nämligen till Mega Drive. Och dessa är Global Gladiators, Cool Spot och This is Aladdin. Alla plattformsspel. Och speciellt med This is Aladdin tog de hjälp av Disneys amatörer att göra dessa animationer på miljöer och figurer. Så. Och företaget upplöses 2003. Och det andra företaget jag vill prata om är Bizarre Creations som bildades 1988 som Racing Hell Software och utvecklade främst racingspel. Det andra spelet som jag har från det här företaget hittills är Project Gotham Racing 2 till Xbox som jag valde för att man kan ha racinglopp i Stockholm som är ovanligt i tv-spel. Företaget upplöses 2011 efter att utgivaren Activision inte kunde sälja företaget till någon annan. Vilket är väldigt tråkigt tycker jag. Det tredje företaget jag vill prata om är Danger Close Games. Som bildades 1995 som DreamWorks Interactive och var känt för Medal of Honor-spelen. Spel som jag har från det här företaget är Medal of Honor från 2010 som jag köpte tillsammans med PlayStation 3 och senare Command & Conquer-spelen. Företaget upplöstes 2013 och dess utgivare Electronic Arts. Det fjärde företaget jag vill prata om är Eurocom som bildades 1988. Och spel jag minns från det här företaget är Disney's The Jungle Book, Duke Nukem 64 som är en portning av Duke Nukem 3D till Nintendo 64, The World Is Not Enough till Nintendo 64, James Bond 07, Nightfire, GoldenEye 07 till Wii som senare släpptes året därpå som GoldenEye 07 Reloaded till Xbox 360 och PlayStation 3. Och företagets sista spel 007 Legends. Och det här företaget upplöses 2012. Det femte företaget jag vill nämna är EA Black Box som bildades 1998 som Black Box. De utvecklade bland annat Need for Speed-serien och NHL-serien. Och spel som jag har från det här företaget är NHL Hits 2, NHL Hits 3, NHL 4, NHL 5, Need for Speed Underground och Need for Speed Underground 2. Fråga mig inte varför jag har dessa Need for Speed-spel. Jag spelade så mycket tid med dessa. Det var så att mina bröder brukade spela väldigt mycket. Det här företaget upplöses 2013, som jag nämnde tidigare, Electronic Arts. Det sjätte företaget jag vill nämna, som är också den som jag saknar mest, det är Westwood Studios, som bildades 1985 som Westwood Associates. Som var känd för Command & Conquer-spelen. Det här företaget hade många kända personer. Och dessa var Brett Sperry och Louis Casson som grundade företaget. Frank Lepacki som komponerade musik. Och Joseph E. Cooken som var regissör och skådespelare som spelade Kane. Ledare för Brotherhood of Nod i Command & Conquer-spelen. Westwood upplöste 2003, som jag nämnde tidigare, av Electronic Arts. Vilket är väldigt sorgligt att EA har lagt ner så många företag. Och det finns många exempel som man kan läsa på internet. Så det var allt för den här gången. Vad tyckte ni tittare om detta avsnitt? Vilket nedlagt spelutvecklare saknar ni? Och vilka spel producerade detta företag? Jag hoppas att det här har varit ett intressant avsnitt och vi ses på återseende. Hej då!